Alltså det fanns en fransk poet, Breton kanske han hette ungefär, som sa att surrealismen är som mötet mellan ett paraply och en symaskin på ett operationsbord. Och vad menade då han med detta? Jo, han pratade förstås om mötet av två helt omaka på ett oväntat ställe. Och där, i detta, menade han, så kan någonting fantastiskt. Men bara i detta kan någonting fantastiskt uppstå. Fint, va? Ja. Jättefint. Och då är ju övergången till er klockren, ja. Ola Salo och Henrik Schyffert. Bra. Vilken höjd den inledningen till det. Oj, oj, oj. Jag fick det till det. Till det. Ja, där fick till det till det. Och ja. Salo går solo, ja. Kontra jag då med. Mm. Det har du i för sig gjort länge. Nej, men det är roligt att ha er här. Det var lite överraskande när jag fick höra att ni ska jobba ihop. Ni kan väl berätta vad det är ni ska göra? Ja, det handlar ju om dig. Du får väl berätta. Ja, jag ska ju då göra en show på Rondo i Göteborg. Det är en show baserad på låtarna som jag skrev under åren med The Ark. Och det kommer vara jag på scen, tre dansare och sex musiker. Och där kommer jag, det kommer vara en otroligt bombastisk, storslagen, spektakulär show. Mm. Men det kommer även, jag kommer även prata en del. Och där har jag... Jag är då dansarna. Ja, jo, men det tog jag för givet. Ja. Och ja. Trummis. Ja. Nej, men det är där Henrik kommer in. Yes. För att ni fann varandra under Stjärnklart, var det, va? Ja, vi satt i en turnébuss, Ola och jag, och så började vi prata om det här att göra föreställningar och hur svårt det är och vad man ska göra om man ska göra det. Så här. Och så hittade vi varandra i... Ola pratar om han skulle göra det. Så jag fick det här erbjudandet precis medan vi gjorde den här föreställningen. Så var det. Så var det. Ja. Och då så pratade vi delade låg också, så jag pratade en del med Henrik, så att ska jag göra det här, är det rätt läge? Och då sa Henrik, ja men kör, och om du vill ha en manusförfattare så ring mig. Ja, så var det lite. Ja. Ja, men jag tänkte att det var, jag kände igen det Ola brottades med, det här liksom, hur går man vidare? Så här, jag håller på och gjort föreställningar själv om mig själv med det där, så jag kände igen med det och tänkte att det här är faktiskt ett jättebra läge. Och roligt att jobba med Ola. Han är en kul fan, Ola Salo faktiskt. Ja, men både och, Fäll. Du är väl lika mångfacetterad som du är färgglad. Ja, kan vara tråkig färgglad. Också, ja. Absolut. Alltså, jag menar inte att du var tråkig. Nu gick jag ju helt fel. Men jag menar bara att du är rolig, men du är också väldigt allvarlig snarare. Ja, nej, men jag tycker väl... Jag har väl alltid sett som att min plats är någonstans där att växla mellan humor och allvar. Och göra saker, allvarliga saker med humor i. Och göra humoristiska saker med en allvarlig botten. Och det där tycker jag också, liksom, jag tycker jag växte upp mycket med liksom, jag menar, såg mycket av Henrik, ja, Henriks grejer och det han gjorde med sina kompisar. Och tyckte ju det var otroligt bra, för att det fanns alltid en blandning av, ja, det var väldigt smart och det var väldigt roligt. Mm. Och därför så är det ju jättekul att få göra någonting tillsammans med dig. Men då är frågan, tyckte du, Henrik, att det Ola Salo och The Ark gjorde var väldigt bra? Ja, alltså det jag gillar med Ola var att han är liksom, han är så många lager. Han är så här stor och yvig och liten och ynklig på samma gång. Det tänker jag är så fint. Och sen så är de här låtarna, det går inte att värja sig. Nej. De här låtarna, de är ju så fruktansvärt bra. Men det går inte att sitta i bilen och höra en utan de där riktiga arkdängerna och inte bara helt plötsligt bara sitta och skrika och sjunga med. Det är ju helt fantastiskt bra. Och det är ju ändå grunden och kanske liksom, vad ska vi säga, det pulserande hjärtat genom hela den här föreställningen som sätts upp i januari i Göteborg. Vi gör så här, så att man får en liten känslomässig anknytning till allt detta, så lyssnar vi och tittar vi lite på hur det har sett ut. Hur galet är det inte att kunna... Men det är det här, man sitter ju bara och så är det så... Ah! Men det, den ambivalensen med Ola tycker jag är så kul, att å ena sidan så är han ju liksom hemma i sitt lilla hus och försöker montera ner ungarnas studsmatta och det är någon vattenskada och så här. Och sen nästa, på kvällen så går han upp och är liksom som en
en alv som ska liksom dra igång en raveklubb i Babsans rumpa. Liksom. Och det, och de här, det här skär sig. En raveklubb? Man säger aldrig skämt två gånger. Förlåt, bilden jag fick i huvudet. Och det där tänker jag att han slits mellan de där grejerna. Och det där tänker jag är, det är liksom det jag har koncentrerat, eller vi har koncentrerat oss på lite när vi ska försöka hitta vad det ska handla om. Det där tycker jag är roligt. Men alltså, slits vi, är inte det så djupt mänskligt? Slits vi inte alla mellan den duktiga mamman eller den ambitiösa yrkesmänniskan och den här som inte vill och inte orkar och bara vill liksom köra tvååringstricket på golvet? Jag tror att man är alla åldrar samtidigt. Man är en 12-åring i huvudet ibland och sen är man 72 ibland och deklarerar. Mm. Och sen är man 24 ibland och vill gå ut på krogen och ha på sig läderbrallor. Och det här, men Ola är så, han liksom, han tar det till sin spets. Jag tänker man kan känna igen sig där och titta på det här och tänka liksom, jag är lite så där också. Jag vill vara lite så där också. Eller snarare det skulle jag säga, Henrik. Alltså jag vill vara lite det där också. Ja. Jag är det inte riktigt, men jag skulle vilja vara. Nej, och så kanske man inte vågar göra som Ola gör, men man kanske kan ha på sig lite på ett par tuffare träningsbrallor med lite mer färg i. Får jag säga en sak? Jag tror att en av anledningarna varför Arks budskap och Arks musik slog an så bra var att det handlar om, det kretsar kring ett utanförskap, men ett utanförskap som nog alla kunde känna igen sig i. Och att alla kunde känna sig lite udda. Och så har jag då alltid tagit ut det även liksom i min visuella presentation. Men samtidigt så tror jag det handlar om ett uddaskap som inte handlar om vissa personer utan som alla kan känna igen sig. Mm. Och jag tror att det är det också som kommer gå igenom den här showen. Vi har ju valt att kalla den It Takes a Fool to Remain Sane, för att It Takes a Fool to Remain Sane tycker jag är den låten. Det var Arks stora genombrottslåt. Mm. Men det var också den låten som bäst sammanfattar den filosofi som på något sätt tog form hos mig åren innan vi slog igenom och som genomsyrar många av de här låtarna. Mm. Och det där handlar ju om att liksom Och det är ju relevant. Det jag skrev om då kände jag nog redan då att det här kommer vara relevant genom hela livet. Fast det blir relevant på olika sätt. Mm. Och det är väl det vi kommer prata lite om. Och det känns ju ur ett personligt perspektiv som att det är högst relevant även idag. Men om ni ska sätta det i relation till idag, It Takes a Fool to Remain Sane. Vad går era tankar till då? Alltså jag tänkte, när vi pratade om det här, Tage Danielsson hade ett citat som jag tycker är så bra, vilket är: utan tvivel är man inte riktigt klok. Och jag tänker att alla är så himla bestämda idag. Alla går ut och säger det är exakt så här, det är inte så här. Folk som tycker så här är dumma i huvudet och de här har rätt och de här har fel. Och jag tänker att sanningen är att ingen riktigt vet. Man är lite osäker. Och det är ganska bra att vara lite osäker. Och det tänker jag, den där foolen för mig står inför den. Mm. Att den står liksom för en som vill våga chansa lite och vill vara lite osäker och lite otrygg och det där. Det tänker jag är fint. Men också där våga, du, förlåt, säg. Också våga vara förändlig. Ja. Ja. Och att våga leva i enlighet med sina känslor, sina drömmar och inte falla in i att leva efter andras förväntningar. Och det är ju en utmaning genom hela livet. Men där känns det som att du alltid har varit på något sätt. Även om ditt liv har förändrats genom olika faser så har du alltid varit öppen för det. Alltså vågat vara både skör och svag. Där känns det ju mer som att du var tuffare när du var yngre. Mm, jag har blivit skörare nu. Inte svag, för det är verkligen fel, men kanske skörare. Ja, men absolut. Så är det helt klart. Och jag var nog, för sanningen är ju att jag var nog osäkrare när jag var yngre. Mm. Idag är jag tryggare, men jag är tryggare med min osäkerhet idag. Jag är med. Var det där liksom något vettigt sagt? Ja. Nej, men så känns det lite så här, att jag vågar veta att jag inte vet och idag. Och jag känner igen mig jättemycket i de här gamla arklåtarna, de pratar om exakt det där. Men för din låtskatt, det såg man ju nu. Videon kanske känns lite rolig, vi skrattade lite åt det. Mm. Men låtarna håller ju 180 än idag såklart. Så det förstår man ju. Men vad är det här samtalet som du kommer att ha med din publik då från scenen? Mm. Och som du är författare till? Ja, tillsammans. Ja, tillsammans. Såklart. Ni pratar ihop er. Men vad är kärnan i det? Skulle du säga, Henrik, som inte är Ola? Ja, men jag tänker att det är det vi har pratat om. Det är det här liksom att våga lita på sig själv och tänka att bara för att alla gör en sak så betyder inte det att det är sant eller att man måste göra exakt det. Och våga lyssna på. Jag tänker att det är någonstans där.
hjälp mig här. Både jag och den tysta. Tycker det är alltid väldigt svårt att liksom summera hela vad man står för. Men jag tycker liksom den låten Texas Full Remains, det är det bästa försök jag har gjort. Eller det bästa försök jag har gjort att summera vad jag står för. Och det är också svårt att berätta om en show som faktiskt har premiär i januari. Mm. Den är väl fortfarande i liksom... i görande. Så är det. Men så är det ju att, liksom, att det här att gå sin egen väg och vara sig själv, det är så självklara saker, alla håller med om det. Mm. Men varför gör inte folk det? Jo, därför att det innebär en massa svårigheter att man, och gör så kanske jag blir betraktad som konstig, och gör så kanske jag hamnar utanför. Och ibland så måste man göra det som är rätt för en själv, även om det får en att bli betraktad som konstig utifrån. Och det var väl det som vi väldigt mycket med de här låtarna ville inspirera människor till. Alltså man måste komma ihåg att när Ark kom så var det var ju ingen var som då. Alltså alla stod och tittade i golvet och hade rutiga skjortor och var indie och var liksom, men de kom ut och bara var liksom helt flamboyanta. Mm. Och det var ett extremt risktagande då, men det idag känns det som att ja, så där ser man väl ut, men det var men att var de våga det i den tiden som var, i den andan som var. När det alltså, var rockmurvlar satt med jeans och liksom så här, det var inte lätt att komma ut till de och ironin bokerna. Var som starkast. Ja, precis. Hörrni, jag ska tacka er så länge. Vi kommer prata mer om den här föreställningen framöver, det är jag helt säker på, men det var roligt att få en liten försmak på den redan nu. Det är alltså It Takes a Fool to Remain Sane som går upp på Rondo i Göteborg i januari. Den 24 januari har jag koll på till och med. Bra, min dotters födelsedag. Nu ska vi gå vidare. Tack så länge. Hej, hej.